Välkommen till helgmålsandakt. Imorgon är det Alla helgons dag och temat för den dagen är helgonen. Och vi börjar vår helgmålsandakt med att lyssna på kyrkokören som sjunger en allhelgona-psalm. Jag läser ifrån Uppenbarelsebokens 7:e kapitel. Jag såg och se en stor skara som ingen kunde räkna av alla folk och stammar och länder och språk. De stod inför tronen och lammet klädda i vita kläder med palmkvistar i sina händer. Och de ropade med hög röst: frälsningen finns hos vår Gud som sitter på tronen och hos lammet. Alla änglarna stod kring tronen och kring de äldste och de fyra varelserna. Och de föll ner på sina ansikten inför tronen
och tillbad Gud och sade: Amen, lovsången och härligheten, visheten och tacksägelsen, äran och makten och kraften tillhör vår Gud i evighetens evighet. Amen. Och en av de äldste sa till mig: Dessa som är klädda i vita kläder, vilka är de och varifrån kommer de? Jag svarade: Du vet det, Herre. Han sa till mig: Det är de som kommer ur det stora lidandet. De har tvättat sina kläder rena och gjort dem vita i lammets blod. Därför står de inför Guds tron och de tjänar honom dag och natt i hans tempel. Och han som sitter på tronen ska slå upp sitt tält över dem. De ska inte längre hungra och inte längre törsta. Varken solen eller någon annan hetta ska träffa dem. Ty lammet som står mitt för tronen ska vara deras herde och leda dem fram till livets vattenkällor. Och Gud ska torka alla tårar från deras ögon. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Och vi ber tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och Herren välsignar oss och beskyddar oss. Herren låter sitt ansikte lysa mot oss och visar oss nåd. Herren vänder sitt ansikte till oss och ger oss sin fred och sin frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi avslutar med att kyrkokören sjunger sången In Paradiso, en sång ifrån Afrika. I paradiset där de döda lever ska vi också leva med dem i paradiset. Vi önskar er en fin och välsignad allhelgonahelg.